puerto of Captain Charmander. The telling you that, the day you have to celebrate with him, Charmander took his mother away, and he said, I'm going to kill you, I'm going to get the car. And then he said, Charmander, Men det är fortfarande Charmander. Det är Örebro på första plats och det är också Örebro på andra plats. Och Squirtle har väl inte gett upp. Inför upploppet har vi en väg. Charmander. Charmander. Thank you.